Så nu har jag satt igång kameran där, så nu är det bara att filma. Nu vet du vad man gör, va? Ja, jo. Jag har inte tid med detta. Alltså, jag skulle få en botning av någon jävla trollkärring närmare. Men jag måste vara här. Ja, det är inte mina problem. Du får vara här nu för din idiot i bror har startat julkalendern. Och jag måste till Per Albin och hjälpa honom med skithuset. Så därför tar han om detta nu. Ja, okej. Okay. Ja, jag går nu. Ja, hej. Oj. Hoppsan. Ja, hej Polly. Hej. Jävla gubba jävel. Hallå Jelaugården. Ja, det är jag, Leffe Jalkberg. Som ni ser så är jag ju fortfarande troll. Och jag har faktiskt sett det nu att Ulf Örjan har varit jävligt flitig. Han har ju till och med lagt ut på TikTok. Fruktansvärt jävla roligt. Så att ni som är på TikTok undrar varför jag ser ut som ett jävla helvete, då kan ni gå in på Instagram eller på YouTube. Det finns en länk där ni kan göra det. Följ där och prenumerera och allting. Så att blir jag glad för dig. Så får ni reda på varför jag ser ut så här. Och det är ett jävla helvete, det kan jag säga. Drick inte grejer om ni inte vet vad det är för något. Men i alla fall, nu är det traditionellt julkalender. Och det är den 4 april. Ha! Jag har målkänslor redan nu. Dum i huvudet. Nej, men det är 4 december. Och det är söndag. Och det är faktiskt så här att i förra... Nej. Vad var det jag skulle säga nu? Jag är ju skitsamma. Det är ju så här faktiskt att det är ju andra ljuset som ska tändas idag. Det blir lite spegelvänt för att kameran är rent så kör i huvudet. Så att det blir lite spegelvänt. Men det är ettan, är tvåan är där och trean är där och fyran är där. Så att det är de två ljus som vi ska tända idag. För att det var ju så att första advarb, det var ju vad fan var det? Det var förra månaden. Så att det är liksom det är den där redan tänt innan julkalendern börjar. Så att det blir rent kör i huvudet och inte fattar vad fan är som händer. Men så att ja. Jag har lite tändstickor här. Det är från Ikea, Hylta. För jävla bra, det är sådana långa jävlar. Ska vi tända här då? Det är jävla liten veke för den här jävlen. Jag vet inte om jag får folk på skiten. Jo det, kolla. Det är som en ren tårygg för fan. Du. Så fan. Ja, traditioner ska följas. Nu är det ju fortfarande ljust ute. Och det har det ju inte varit de senaste dagarna när ordförjan eller Fubik har filmat. Men nu är det ljust ute. Så att det blir lite bättre ljus. Kanske lite sämre för ljusen själva. Jag skitsamma, det blir för invecklat. Jaha, eller jag gör så här. Det är fan mig med lättare. Alltså det som har hänt mig. Varför jag ser ut som ett sånt här jävla troll. En ork, som det också kallas. Det är det att jag gjorde en grej. Jag var ute i skogen. Och jag ska dra mig lite kortfattigt där. Eller vad fan heter. Och så var det det att jag fick en öl ifrån troll. Och drack hela flaskan. Och så puff. Ser jag ut så här. Så att det är lite så problematiskt nu. För att Blaffnifle, vi har fruktansvärda jävla problem med troll. Alltså ni på TikTok. Gå in på YouTube och Instagram, så finns där en sån serie som heter Leffe och trolljakt, eller trolljakt med Leffe, jag kommer inte riktigt ihåg vad fan heter. Men i alla fall, där får ni reda på vad fan är som har hänt. Och det, alltså, det är sån jävla soppa. Så just nu så är jag ute i skogen. Alltså det är kallt som satan, det är till och med snöade det nu ikväll. Så där är, eller nu idag. Eller igår kväll eller när fan det var. Så nu är det till och med lite snö. Jag skulle ta upp kameran och visa er. Men om folk ser mig liksom så tror de. Vad fan är det för jävla idioter? Så kommer de hit där med sådana högafflar och skit. Men i alla fall. Det är så att jag skulle få hjälp av en trollkärring då. För att fixa till så att jag kanske eventuellt blir människa igen. Men jag sitter ju här istället. Vad är det jobbigt? Men skit i det. Det ska bli jävligt bra ändå. Jag ska försöka göra så gott det går. Och även Ulf Örjan och Fubik. De får väl också fortsätta med det här jävla spektaklet. Men i alla fall. Så att idag var det den 4 december. Inte 4 april. Och det är
två ljus. Det är bara två... Fan, det är två veckor till jul. Vi satt där med tiden går fort. Men i alla fall, det är så i alla fall. Så att, ja, det var det. Imorgon, då, ja, det är väl jag som sitter här fortfarande för att utföraren har fortfarande problem med den där jävla idioten Per Albin. Ja, skit i det. Men i alla fall, ha nu bra så länge. Jag ska försöka komma på någonting. Så att, ja, ha nu bra. Ses vi imorgon. Hej svajs på er.